Jag kan få ha lite mer grönsaker. Men fy fan, det här var det... Satan. Man glömmer bort smärtan efter varje gång. Ja. Åh helvete, vad är det med dig? Du vill inte ramla med. Du får ta med om du vill. Nej. Vad ska du behöva med en ordentlig klicka? I'm crying. Men jag har gjort det bra. Pan bene, Nico, pan bene. Missade. Nej, sådär. Ja, men jag måste ju finna så vidare pizza. Ja, nu har vi ingenting att dricka, men... vi har inte kommit överens heller om det ska vara på tid eller om det ska bara ätas. Ja, jag ska ju. Nu kommer. Dålig jävla... Ah! Chili, nej. Det har blivit sura. Visst är det det? Så. Så. Skål. Alltså det började räkna som hej. Nej. Det har du ingen, ingen motståndsförsvar i munnen? Jo. Eller så har du förstört smaklöken med att reaper och reaper.